Jag fick ett sms i våras som jag tänkte att jag skulle läsa upp för er. Jag kommer läsa direkt ur mitt kloka huvud, för jag har inte med min telefon på scen förstås. Det står så här. Hej Lasse, står det. Det är klart att jag vill följa med. Man har ju hört talas om din fantastiska publik. Vi ses i sommar. Varma kramar. Miss Li. Underbara Miss Lee.